Mitt namn är Sanna och jag läser termin 5 på KI på läkarprogrammet. Och jag heter Angel, jag läser till läkare på termin 7. Välkomna hit! Jättekul att ni är intresserade och att vi blev så många. Så här kommer de här minuterna att se ut. Vi kommer gå lite kort igenom läkarprogrammet, hur det är uppbyggt. Och sen lite vad det är som är så speciellt med Karolinska kanske då. Du kanske kan prata om skillnad mellan gymnasium och universitet, för jag läste i Finland så jag har ingen aning. Eller? Kort om hur man kommer in, vad man kan jobba med sen, om man kan få någon stöd när man pluggar och hur det är att vara student på KI. Ja, precis. Läkarprogrammet då. Läkarprogrammet i Sverige är ungefär 5,5 år, eller det är exakt 5,5 år. Det är 4 prekliniska terminerna och då är det ju termin 1-4, då är det mest teori. Och sen är det 7 kliniska terminer och då är det mest praktik. Det är ungefär 6000 helårsstudenter och 1600 forskare på KI. Efter de här terminerna så gör man en AT-tjänstgöring och det är en allmän tjänstgöring och som är ungefär 18-24 månader beroende på vad man väljer eller vilken stad och så vidare. Och det är ungefär, hur ska man säga, betald praktik. Man roterar mellan olika avdelningar på sjukhus. Till exempel 3 månader på kirurgen, 4 månader på internmedicin, 3 månader på psykiatrin och så vidare. Och efter det så får man sin legitimation. Efter det så gör man en specialisttjänstgöring på 5 år och då blir man ju en speciell typ av läkare. Till exempel barnläkare eller kirurg eller kardiolog eller hjärnkirurg, vad som helst. Och många så, väl har frågat när valde du inriktningen, men det har inte jag gjort utan det gör man där på ST. Ja. Och ni ska ju söka inför läkarprogrammet så att vi kanske kan prata lite mer om det. Det andra kommer ju, det kommer ju mycket senare. Liksom. De 4 första terminerna då är det mycket teori som jag sa och då är det mycket liksom, föreläsningar. Det är en lärare, det är som en vanlig lektion på gymnasiet, det är en lärare och sen sitter alla och lyssnar. Och sen kanske har man lite seminarier och då är det lite mer en diskussion i grupp ungefär. Mycket självstudier, mycket liksom plugga med tjocka böcker själv och sen skriver man tentor, prover då, alltså på det. Och sen kommer terminerna 5-11 och då är det väldigt mycket praktik. Jag går termin 7 just nu och det vi har ungefär, jag skulle säga 80% praktik och 20% teori ungefär. Och då brukar man följa efter en läkare på ett sjukhus man har, som är sin handledare då. Och då gör man allting som den personen gör just den dagen. Är min handledare med på operation, då står jag bredvid och också assisterar när han opererar. Är han på akuten den dagen och tar emot egna patienter, då går jag också dit och tar emot mina patienter. Så det som jag vill säga då är att det är ett program med väldigt, väldigt mycket praktik. Och det är väldigt bra då, tycker vi. Bra. Yes. Lite mer om KI då. Världsledande, det finns ju massor såna här barometrar man ska säga. Och då brukar KI ranka ganska högt, men det tycker jag inte att ni ska lägga så mycket vikt i. Vill ni plugga till läkare så pluggar ni till läkare, vart ni vill. På KI i alla fall så får man väldigt tidig patientkontakt. Redan termin 1 så fick jag undersöka patienter på vårdcentral. De som undervisar oss, både under de här prekliniska terminerna och sen ute på praktik, de terminerna, så är det antingen lärare eller läkare som ofta forskar om ämnet. Då kan de komma sig här och berätta om sina studieresultat. Och det är ganska kul att höra. Och sen så har vi mentorer. En gång per termin så träffar jag min mentor som är överläkare i psykiatri. Och så snackar vi lite om hur det har gått för mig och så. Forskning, det finns många möjligheter. FOLÄK, vad står det för? Forskningsintroduktionskurs för läkarstudenter, ja. Något sånt. Ja, så den kan man söka till och läsa.
Och det är alltså en kurs parallellt med läkarprogrammet där man forskar lite på, ja, men på kvällar och kanske någon helg ibland. Och sen efter man är klar med läkarprogrammet då, så har man ju möjligheten till att, ja, men kanske doktorera sig, ta en PhD. Och då kan man använda forskningen som man har gjort under programmets gång då. Och ja, precis. KTC, kliniskt träningscentrum, där tränar vi att ta blodprover eller benmärgsprover eller HLR. I och för sig inget speciellt för Karolinska, alla sjukhus har ju sådana där. Vi tränar de praktiska färdigheterna helt enkelt. Sen när man börjar ute på sjukhus så delas vi upp i på fyra olika. Jag är på Huddinge, du är på Söder. Jag är på Södersjukhuset. Ja, och sen Danderyd och den här nya Karolinska då. Och sen vårdcentralsplaceringarna är också i Stockholmsområdet för allra mesta. Du har varit utbytesstudent, så du kan väl berätta mer om det? Ja, precis. En stor anledning till att välja KI är ju utbytesmöjligheterna. Jag tror det är liksom universitetet i Sverige kanske med flest utbytesmöjligheter. Och det är liksom, de har 60 samarbetsländer och det är liksom verkligen hela världen. Australien, USA, Indonesien, Japan, Sydafrika, Tanzania, var man vill åka, så finns det ju någonting som passar. Jag har själv varit i Spanien i ett halvår på utbyte och det är jättekul. Det är liksom kanske det roligaste jag gjort i hela mitt liv och man har roligt hela tiden och man får se ett annat perspektiv på det hela. Annat sjukvårdssystem, annat samhällssystem och det är ju roligt. Och när man kommer tillbaka så kan man tillgodoräkna det som man har gjort. Man läser alltså de kurserna som man skulle ha läst hemma fast man gör dem utomlands. Så det är ju jättebra. Det passar ju för dem som jättegärna vill resa men kanske ändå vill, men inte bli så sena i sina studier eller vill plugga. Så det är jättekul och de är inte så himla svåra att få. Jag fick, det var mitt förstahandsval och jag sökte första gången och jag fick det som jag vill ha. Så det är lätt att få många möjligheter. Jättekul. Och SVK, studentvald kurs. Det har jag däremot förstått är ganska unikt för KI, eller speciellt i alla fall. Att vi får välja lite grann vad vi läser. Termin 6 så får man för första gången välja en kurs. Vill jag läsa om idrottsmedicin? Ja, det kommer sen förresten. Vi tar det sen. Ja, så SVK, där är det också stora möjligheter till att välja och jag skulle också säga att det är en stor fördel. Det kommer en slide om det sen. Det kommer en slide om det, då kan vi ta det senare. Ja, så här ser utbildningen ut då. Nu jag fattar att ni inte ser någonting, jag ser knappt någonting. Men här första terminen läser man om den friska människan, friska kroppen. Hur ser saker och ting ut i kroppen och vad heter de? Och hur funkar de? Andra terminen. Så fortsätter man med det. Tredje terminen så börjar man läsa om sjukdomar. Hur ser saker i den sjuka kroppen ut? Fjärde terminen fortsätter man med det. Plus har en liten klinisk introduktion. Lär sig att undersöka patienter. Termin 5 och 6 är ett så kallat medicinår. Då läser man mer om sjukdomar. Börjar vara ute på praktik. Sådana roliga saker. Sjuan som du läser är kirurgi. Precis, sjuan kirurgi. Åtta, då skriver man examensarbete. 9, 10, 11, ja, lite mer neurologi, barn, gyn. Hur är man läkare ute i samhället, sådana saker. Ingenting som ni behöver bry dig om nu. Och här är lite mer om utbytes, vart man kan läsa. Så du var väl här någonstans så jag tänkte jag åka någonstans. Hit. Ja. Precis, så man kan göra väldigt mycket sånt. Och det tycker vi då är väldigt roligt. Ja. Så här. Studentvalda kurser. På KI så har man 30 högskolepoäng studentvalda kurser och det motsvarar ungefär ett halvårs heltidsstudier. Alltså ett halvår får ni välja helt fritt vad ni vill göra. Det finns ungefär, ja men gud, 80 kurser måste vara ungefär. Här har vi bara tagit några. Roliga kurser till exempel, idrottsmedicin, det är många som är intresserade av det. Man kan läsa global hälsa, det är väldigt roligt och då åker man 3 veckor till en utvecklingsland. Jag har kompisar som har varit i Laos och Tanzania och Vietnam och
Uganda tror jag är den sista. Då åker man dit och ser hur hälso- och sjukvården fungerar i ett land där man inte har, men kanske lika mycket resurser som i Sverige. Termin 7 får man läsa global kirurgi och katastrofmedicin, och då är det liksom, ja, men kirurgi under, ja, men i länder där det är som drabbas av krig eller så. Jag ska själv åka till Uganda om 2 veckor och se hur man opererar på landsbygden i Uganda, och det tycker jag ska bli väldigt spännande. Och sen ja, men allt möjligt verkligen. Det finns hjärnkirurgi och transplantationskirurgi och mänskliga rättigheter och liksom verkligen allt möjligt. Jättemycket att välja och många såna här spännande möjligheter helt enkelt. Verkligen. Och den här sliden får du också ta. Vad säger du? Den här får du också berätta. Ska jag ta den? Absolut. Jag antar att många av er går i gymnasiet eller kanske kommer direkt från gymnasiet. Och då är det ju väl ganska bra att veta skillnaden mellan gymnasiet och universitetet. Och det är väl egentligen inte så himla mycket, förutom att man tar väldigt mycket eget ansvar. Det är ingen lärare som liksom står bakom er och piskar er liksom, och säger liksom, nu ska ni gå på lektionerna, nu ska ni göra det här och det där. Det är ingen som gör det. Det är ju, de flesta lektionerna är ju inte obligatoriska. Vill ni inte gå, då går ni ju inte. Men då kanske ni inte klarar tentan sen, och det är kanske inte så himla bra. Så ja, man disponerar tiden som man vill. Tenta versus prov. På högskolan så kallas proven tenta istället. Och vad är skillnaden egentligen? Alltså inte så mycket. Men kanske lite namnet, större. Kanske. Vad sa du? De kanske är lite större än prov. De kanske är lite större, precis. Första året så skriver man en tenta då, efter ett halvår. Och skriver man en tenta på allting som man lärt sig under ett halvår, så förstår man det blir en väldigt lång tenta. Den tar en hel dag, en och en halv kanske till och med. På termin 7 är det samma sak. Jag skriver 3 tentor på allting som jag har gjort under ett halvår. Och det tar 2 dagar sammanlagt. Men jag ska inte skrämma er med det brukar gå bra. Liksom. Det är mycket kurslitteratur och sånt på engelska, men det är absolut inte på liksom en jättehög nivå som man inte klarar av. Alltså, typ vi i Sverige pratar ju väldigt bra engelska. Det är liksom ingen av mina klasskamrater som typ tycker det är särskilt jobbigt egentligen. Man kommer in i det ganska fort. Betyg, jag tror ni är nog vana med det här A till F, har ni, tror jag. På läkarprogrammet på KI och på alla andra universitet också, då har vi bara godkänd och icke-godkänd. Jo. Och det är jätteskönt. Det brukar vara 65-70%. Och då blir det istället att jag tar Angelas böcker. Yes. Så ger jag henne böcker. Alltså vi hjälper varandra ganska, ja, ganska mycket. Det gör att man, det gör att det liksom inte, i och med att det inte är konkurrens mellan, mellan oss, för att vi inte har betyg, så hjälper vi varandra betydligt mer. Tror jag. Det tror jag också. Så det är jätteskönt. Högskolepoäng. En termins heltidsstudie innebär 30 högskolepoäng. Och sen, det var en till sak som jag skulle säga. Just det här med tentor. Till skillnad från gymnasiet så får man skriva dem hur många gånger som helst. Klarar du inte den första gången, då skriver du den andra gången, tredje gången. Jag tror man får skriva max 6 gånger innan något händer. Alltså det som händer sen är att man får läsa om kursen, inte värre än så. Ja, alltså det händer typ ingenting, så att det är inte så läskigt liksom. Det klarar ni. Det klarar ni. Så där då. Otroligt kort om det här, för att klockan 12 så ska ni ha seminarium om det här för er som är intresserade. En tredjedel av platserna är reserverade för de som skriver högskoleprovet. En tredjedel för gymnasiebetyg, och en tredjedel är PIL, alternativt urval för läkarprogrammet på KI. Intag sker 2 gånger per år, vår och höst. Och sen kan vi tipsa om att börja skriva högskoleprovet redan nu. Det brukar inte gå så bra första gången, kan jag säga. Så det hinner ni. PIL, först så skriver man högskoleprovet då. Sen skickar man in en ansökan. Av de som skickat in ansökan så är det 400 med högst högskoleprovsresultat som kallas till ett begåvningstest, en sorts IQ-test. Alltså av alla som söker är det ungefär den bästa tredjedelen som kommer vidare med högskoleprov första gången. Och sen så skriver man efter det, så stannar man kvar och skriver levnadsbeskrivning. Du skriver ett brev om dig själv.
kan man säga. Och sen hälften av dem går vidare till intervjuer, 2 stycken. Och även en begåvningstest, det är alltså där man kollar bästa tredjedelen. Ja, precis. Och då kollar de till exempel de här sakerna, motivation, stress, tolerans, forskningsintresse och så. Men mer om det kommer senare, klockan 12 får ni en hel halvtimme om hur det här går till. Ja. Yrkesmöjligheter, det är väldigt mycket saker man kan bli om man läser till läkare och inte bara läkare. Jag tror jag läste någonstans att det är 95% av alla som läser till läkare som blir läkare. Resten, det är många som blir konsult till exempel. Man jobbar på myndigheter. Precis, man kan ju jobba inom organisationer, FN, WHO och så vidare och så vidare. Man kan jobba privat, precis. Man kan jobba på företag, man kan jobba på sjukhus. Många forskar och forskar på heltid, många undervisar. Man kan alltså bli andra saker än läkare. Så att om man är medicinskt intresserad men inte vill göra just det så finns det ju andra saker att göra också. Och sen kommer det här, men kommer jag klara av det här? Alla verkar så smarta, hehe. Ja, just det. Så här. Det finns jättemycket stöd att få. Vet jag inte riktigt hur jag ska plugga? Ja, men då går jag på en kurs på biblioteket om studieteknik. Känner jag att jag har lite svårt att fokusera, har jag kanske ADD, så kan jag få stöd i det också. Jag kanske får någon som hjälper mig att anteckna på föreläsningar. Har jag dyslexi så får jag förlängd skrivtid, kanske gratis utskrifter så att jag faktiskt underlättas i mitt pluggande. Ja, språkverkstad finns när man skriver uppsats främst, tänker jag. Så kan man gå till dem i bibblan och få hjälp. Studenthälsa, vi har fantastiska sköterskor och psykologer och fysioterapeuter som är specialiserade i stress. Som hjälper oss. 2 studentkårer, en för resten och en för tandläkare, men de samarbetar väldigt mycket. Sen så finns det något som heter studentpalatset där man kan sitta och plugga. Det är för hela Stockholm. Och sen varje program har egna studievägledare som man kan ha väldigt bra kontakt med. Och så finns det seminarier som oftast biblioteket arrangerar i olika ämnen. Så där då. Hur är det att vara student på KI? Nu, alla ni känner säkert till att Stockholm är väl inte känd för att vara en studentstad. Det är inte lika mycket saker som Lund och Uppsala. Och tycker man studentlivet är det absolut viktigaste så tycker jag att man ska söka dit istället. Med det sagt finns det väldigt, väldigt mycket att göra på KI ändå. Men man kanske, det kanske krävs lite mer egen initiativ än på de andra studentstäderna. Första tiden på KI, första månaden, man har en introduktionskurs under 3 veckor som är jättechill, jätteslapp, det finns inget att göra. Och det är jättebra för det anordnas väldigt mycket sittningar och fester och aktiviteter under tiden som man kan gå på. Och det brukar vara, de brukar vara jätteroliga och man lär känna sina kursare och det är mycket roliga saker som pågår den första tiden. Det finns en kår också som anordnar mycket spännande aktiviteter, mycket ja, men festligheter, sittningar, museumbesök. Man kan men vad mer? Du har ju varit med på Nallesjukhuset och då besöker man barn på sjukhuset och tar hand om dem eller undervisar dem. Och, det finns hur mycket som helst. Det finns jättemycket. Det finns ja, men man kan vara med i kören och spex och teater och det finns en hel del salsa. Att göra. Precis. Ja, det finns saker att göra. Idrottsutslaget, man kan dansa salsa, det finns andra idrottskurser. Är det något som ni tycker saknas så är det bara att starta det så blir det bra. Nu har vi en hel minus en minut kvar. Så helt enkelt, gå in på vår hemsida. Och antagning.se och så kan ni mejla studievägledningen om ni har frågor och så kan ni skugga oss som studenter. Och då går ni alltså med oss på en vanlig skoldag och ser det vi gör och följer med. Det är helt gratis och det brukar vara väldigt kul, tror jag. Men då tackar vi för oss då. Yes.